Veckans Sparpod, den kommer att handla om förnyelsebar energi. Jag gästas av Stian från DNB. och Vi pratar sol, vind och vatten som energikällor men även energieffektivisering och inte minst cirkulär ekonomi och hur man investerar i detta. Allt detta och mycket mer ja det tar vi ut. Nu kör vi igång. Jag säger Hjärtligt välkomna till Sparpodden. Denna vecka sitter jag här med Stian Ueland. Välkommen hit. Tack. Du, det här kommer att bli en podd på skandinaviska. Du pratar norska, till vardags, jag pratar svenska. Vi ska se hur, väl vi kommer, liksom hur vi förstår varandra. Men Jag tror att det ska gå ganska väl. Eller vad säger du? Vi prövar. Vi, vi gör liksom så gott det går. Men till vardags så jobbar ju du som förvaltare på DNB Renewable Fund. Och varför Jag vill ha med dig är för att vi ska prata lite förnyelsebar energi. Det pågår ett krig just nu i Europa, och oljepriset har rusat. Vi vet att vi är beroende av olja, men samtidigt så finns det en stark förmåga av att vilja transformera våra energikänslor till mer förnyelsebart. Och Det är där jag tänker någonstans det här samtalet ska, ska landa. Jag tänker att du kan förnyelsebar energi ganska väl, eller vad säger du? Ja, en del av det, kan ja. jag, okay. ja. Ja, men det Det återstår att se, men det tror jag nog. Absolut. Men bara av nyfikenhet, ja. kan du inte berätta lite om dig själv? Hur länge har du jobbat som förvaltare? Ja, jag startade min karriär i finans i London i 2015. Där började jag i Oljefonden, det norska Oljefonden. Ja. Jag blev förvaltare i 2019. där. Och så startade jag i Renewable Energy, DNB, i början av 2021. Just det. Så nästan 18 månader i nuvarande roll. Ja. Och det har varit 18 ganska så alltså, intensiva månader, tänker jag väldigt intressant. Vi har sett en sektor som har kommit ner ja. uh, från väldigt hög nivå. Jag tror att jag startade nästan den uka som sektorn var stopp, toppet och <laughs> euforin var på topp. Ja. Uh, men det har gått okej okay för fonden och, och det är en väldigt intressant sektor att jobba med. Ja. Vi kanske kan börja direkt och toucha på just det där att värderingarna på just förnyelsebar energi Ja, någonstans efter 2020 s våg mot hösten, eh, inledningen 2021, där någonstans är liksom intresset för förnyelsebar energi, det känns som att den är som störst. Det är många nya bolag på väg in till börsen, det är ett hett ämne, attraherar mycket kapital, gör att värderingarna någonstans blir ganska höga. Eh, liksom, varför blir det så? Ja, det är vanskligt att säga, men det är närliggande att träcka paralleller till runt 2000 och Nasdaq.com-bubblor. Eh, Aktier går upp, grannen blir rik. Äm, växtutsikterna ser bättre ut än någonsin, och så äh, gör menneskelig psykologi till att det blir bubblor. Ja. ja. Och, det, och det var ju en bubbla, kan man väl säga. Mm. Ja. Hur är det att navigera som förvaltare? Jag menar, du, är ändå, du har en professionell roll. ska handla aktier som du själv då kanske inser är väldigt högt värderade. Liksom, vad gör man? Kan man hitta alternativ? Kan man, hur navigerar ni i ett sånt läge? För att Fonden har ändå stått emot ganska väl. Ja, visst, visst aktierna är för högt värderade, så, så köper vi dem inte. Nej. Det är tankegången i alla fall. Um, men men det är ett, uh, ett väldigt brett fond. Ja. Så vi tar en, har en bred tillnämning till temaet. Så Det vill säga si att vi investerar i sol, vind, hydrogen. den typ av aktier som gick väldigt 2020 och och ner väldigt 2021. Men vi investerar också i ähm, andra typer av aktier. Ähm, energieffektivitet, cirkulär ah, okay. ekonomi, ähm, äh, Sällskap som, som, som levererar lösningar in mot byggvaruindustrin, in mot mat, agriculture. Eh, så man kan, eh, man kan på sätt och vis navigera sig lite genom att eh, ha olika typer av sällskap i portföljen. Ja. Ja, för det kändes som att det var ändå ganska koncentrerat till just de här sol, vind och vattenbolagen. Mm. Kanske framförallt sol, där 2020, 2021, det var det som var kanske som allra hetast. Men, men kan du ge ett exempel på typ energieffektivitet? Vilka typer av bolag jobbar med det och varför lösningar man levererar? Ja, en, en, en stor behållning i portföljen idag är Signify, mm. tidigare Philips lighting, som då levererar led -lys per år. som levererar connected lighting, ja. så smart ljus som slår sig av när du inte är i rummet, tillpassar sig Alltså Philips Hue-lamporna? Philips Hue, ja, Hue ja. äh, Och så mer professionella lösningar. Ähm, okay. Ljus till ähm, äh, vertical farming, alltså växthus, ja. äh, greenhouses. Äh, så det är ju ett typ av sällskap som, äh, som inte var med upp i 2020 eller ner i 2021. Som, som, som andra äh, har andra drivare för aktieprisen och, ja. och, men kanske Men kanske intressant, så så har ju det sällskapet och många av de andra många av de samma drivkraft. Om vi tänker på krigen i Ukraina och Europa önskar och äh, brukar mindre gas... Mm. Europa önskar och brukar mindre energi. kanske, Då är det ju en enkel beslutning att byta till mer energieffektiva äh, ja, ja. så, så Det är också en aktie där jag vill säga att framtiden ser lyser ut idag än det man såg 24 månader sedan. Men det ligger inte i aktieprisen. Nej, det är sant. Men På tal om det här med att Europa vill göra sig fri från den ryska naturgasen. Man vill göra sig fri från fossil, liksom, fossila bränslen. Men varför är man inte det? Varför går det inte fortare? Varför kan man inte bara liksom ställa om? Jag tror vi måste erkänna att världen äh, driver sig av olja. Ja. Alltså, Uh, ol olje, dominerar, olje och gas dominerar uh, energibilden. Och det, det går trägt ja. um, Men vart är flaskhalsen? Är flaskhalsen i att uh, ja, men leverera tillräckligt med energi från förnyelsebar energi, eller är det distributionen som är flaskhals? Eller är det alltihopa, kanske? För, jag säga, vart ja. fokuserar ni i ert uh, investeringsmandat mest? Ja. Att skapa eller liksom alstra energi från solen, det har vi ju listat ut vid det här laget. Och det är I Sverige populärt att installera solpaneler, trots att det är ganska muligt, stor del av året. Men är det är kanske flaskhalsen någonstans på distributionen av energikällor? Eller, eller vad, vad är din uppfattning? Sånt som vi investerar så sätter vi oss djupt in i ett sällskap. Ja. Vi är bottom up investorer som brukar uh, och månader och år På att förstå ett sällskap ja. och deras uh, konkurrensfördelar, deras uh, mot competitive advantage uh, i förhållande till konkurrenter, i förhållande till andra teknologier. Um, och så uh, är vi i uh, en sektor med mycket tillväxt. Även om det går trägt så är det stor växt i vind, och sol, och hydrogen och energieffektivitet och de sakerna. Så om man kan kombinera ett sällskap med goda växelsiffror för sektorn, men som också har konkurrensfördelar, konkurrensfördelar, mm. som kan ta en och en Return on Capital ja. på, på den växten. Det är där vi gillar att och göra analysen. Men, men när det kommer till då, sol, vind och vatten, vilka konkurrensfördelar finns det? För det finns ju många bolag ja. som jobbar med de här. Ja. Det finns några bolag i portföljen som sticker ut som du tycker ändå är lite såhär... Där det faktiskt finns en tydlig konkurrensfördel? I någon av de energikällorna? I sol, vind och vann. Ja, alltså, du är inne på städer, på delar av universum som har, är mer konkurrensutsatt. Det är ja. riktigt. Men om du ser på Vestas, för exempel. Just det. Så är ju det en annan historia än det som skedde med sol. Alltså, Vestas och GE och Siemens Gamesa. De dominerar ju marknaden för vindturbiner i okay, Kineserna har inte fått inpass på samma måte. Uh, så kan du argumentera att Det ser man framdeles inte i financial statements till västas idag. Uh, men, men vi tror det väl kommer. Det, inte... det känns som att sol framförallt är väl där det är mest konkurrens. Men om vi, om vi håller oss till vind, då, varför, har inte, varför är det inte lika enkelt? för uppstickare- det är kanske för stora omkostnader för att producera de här stora vindturbinerna, eller? Ja, det är ett gott fråga. Jag tror det har något med vår komplex teknologierna- och hur mycket du måste vara lokalt till stede- för service, maintenance och support. Ja. Men och hur brett är vind, vind som energikälla i resten av världen? För jag, ni har ju ett ganska globalt mandat. Vestas, Danst- bolag. Gissa mycket av försäljningen, jag gissar att mycket av försäljningen är ändå här i Norden, mm. eh, Nordeuropa. Hur ser vind och efterfrågan för vind ut i övriga världen? Ja, Om du ser på fonden vårt idag, så har vi en, en klar klar bolag i eh, Europa. Ja. Bolag som är noterat på en börs i Europa. Men de allra flesta, eh, inkluderat västas är globala spelare ah, okay. som levererar i Kina, i Taiwan i USA. Eh, som, inte sant? Ja. Um, så, så det att det investera baserat på geografi är väl heller nog vi tänker så mycket på. Nej. Det ser inte vi på som vår konkurrensfördel som investerare. Men då så här, energiefterfrågan, jag tänker att den kan variera ändå lite. Vart... liksom Vissa länder har bättre förutsättningar för sol, andra länder har bättre förutsättningar för andra har för vind. Tänker ni någonstans så? Vart har vi stora populationer har vi Vart mycket tillväxt? Vilken typ av energikälla är mest effektiv i de områdena? Ja, till en viss grad så gör vi det. Men det går då in i en bolagsanalys. Och så investerar vi bottom-up, istället för top-down, baserat på den analysen du framställer. Ja. Eh, men man kan ju för exempel snacka om Scatec, ett norskt bolag som utvecklar eh, och äger eh, solparker, mm. eh, också vind och van men, men solparker är historiskt. Och de gör detta i emerging markets. Eh, och där kan, kan man ju säga att det är intressant att bygga sol i emerging markets. Där är det ofta mycket sol. Eh, kanske kan detta kombineras med hydrogen i framtiden. Just det. Där är det mycket får som går förbi. Kanske kan dessa här gå på hydrogen. Oh. Uh, och att det kan vara intressant att vara i emerging markets när det kommer till sol för exempel. Ja. Um, men men, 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 men det, det, det blir en del av sällskapsanalysen. Ja, just det. På tal om det här. Vet, alltså, nu lät det som på det här bolaget. Jag, jag kan inte dem, så jag blottar min okunskap kanske. Men, men de äger solparker också. Mm -hmm. Många av de här utvecklarna är ju på många sätt också kanske på ett sätt en fastighetsägare. För att De äger mark, äger kanske menar, de här vindturbinerna. Mm. De tar lite plats. Är det en del av analysen idag också? Och Det jag egentligen försöker fiska efter lite är hur, hur viktig och betydelsefull den delen av verksamheten är och vad händer nu när räntelägen och liknande går upp? Påverkar det den här typen av bolag? Ja, jag tror jag måste starta med att, säga att eh... Vår ränta är om ett år eller två år, ja. det är heller nog vi är flinke på. Nej. Och vår tillnämning är att eh, vi, vi önskar inte önskar en portfölj som blir styrt av vår ränta. går. Vi önskar en balanserad portfölj med tanke på stil, med tanke på geografi och typ av sällskap. Mm. Och så önskar vi att vår meravkastning över tid, en god avkastning över tid ska komma från vårt till att investera i sällskap som har konkurrensfördelar och som kan växa till långt in i framtiden. Ja. Så det, det, det är på något vi investerar. Och till ditt så tror jag vi måste se på detta från sällskap till sällskap. För någon typ av bolag så uh, ger det mening att äga teknologin. Bara turbinen. Och så säljer man turbinen och har service och maintenance på den. För andra typer av bolag så ger det mening att äga solparken. Om uh, vi går in på hydrogen, så tror vi det ger mening att äga hela värdekedjan. Uh, hydrogen är ett molekyl. Det är ett litet molekyl. Det är dyrt att transportera. Uh, så det att koordinera var hydrogen vätgas ja. blir, um, blir lagd och var det blir konsumerat och hur man transporterar, tror vi blir väldigt viktigt. Okay. Så, hydrogen är ett gott exempel där det att sälja bara teknologi tror vi blir vansklig. Just det, utan man måste äga hela värdekedjan. Ja, vi tror det. Vilka bolag är stora inom vätgas? Vi äger Plug Power? Plugpower? Vart... Plug Power, ja. Norsk? Nors... Det är ett amerikanskt amerikansk. sällskap. Okay, ja. så, så, på ett högt nivå så äger vi Två sällskap inom hydrogen. Ja. Det ena är Plug Power och det andra är Air uh, Airlikid är ett franskt sällskap ja. industrial Gases på transport och distribution av hydrogen, uh, också carbon capture, um, och Plug Power då, som lagrar bränsleceller, de lagrar elektrolysörer, och de är involverade i transport och lagring av hydrogen. just det och så som vi tänker där så på plug power, så, så ser vi att... Om du tänker på en disruptiv teknologi, en disruptiv teknologi... Om du tror att hydrogen är disruptiv, mm. den är så pass till tidigare teknologier att, att uh, incumbents inte nödvändigtvis blir vinnarna. Så ser vi plug power de har, de har gått till andra typer av kunder. Det har funnits en nisch. Ja. Det de gör är bränsleceller till gaffeltruckar på varuhus. Oh wow! Walmart. Ja. Ähm, supernische, supernische. Ja. Lite Marked, ja. äh, Där de har byggt upp en business huh. som är den enaste kommersiella äh, businessen idag inom hydrogen, inom bränsleceller. Ja. Äh, och, och, och vi tror att de kan bygga vidare på detta ja, det till äh, träna och kanske bli vinnare för Det är, det är en intressant option i det läget. att Man har ju pratat om att nästa generation av fordon kommer att kanske vara liksom vätgasdrivna. på ett eller annat sätt. Nu är det långt fram i tiden, vi är liksom i startskottet med el, elbilar och så vidare. Men, men det låter som att de har någon lösning i alla fall för gaffeltruckar. På den här. Ja, och på sikt kanske lastbilar. Eller lastbilar, just det. Ja. Och på sikt kanske andra ting. Ah, okay. ja. Och Vad är det liksom som är så disruptivt i teknologin? Eller vad är alltså Bara faktumet att använda vätgas Det är liksom i sig. Ja. De, är de som har kommit längst på det, i sig av, Liksom Utvinningen. Ja. Um, något som är disruptivt är att... Uh, alltså... vi skulle tänka på hydrogen ja. i, idag så, så lagas det av naturgas. Mm. Rysk naturgas, annan naturgas eh, med massa CO2-utsläpp. Det lagas väldigt centraliserat, där eh, man lagar hydrogen, sänder det över till ett refinery eller till en ammoniakproducent, ja. um, Gödsel, konstgödsel. Ja, um, och så säljer man lite runt den här planten. Uh, om man lagar hydrogen via elektrolyse med förnybar energi så, så kan man i teorin sätta upp produktionsenheterna på helt andra typer av ställen. Ja. Uh, och man kan ha en annan skala, en, ann, en, ann, en, ann, en annan kostnad som inte varierar med naturgasprisen för exempel. Mm. Och man har helt andra kunder. Och det som är intressant med Plug Power är att de kan sätta upp en elektrolysör och laga hydrogen vid sidan av sin kunde som är ett Amazon Distribution Center, Just det. och där man har en liknande förrättningsmodell men på, kanske på en helt annan sted en helt annan lokation och en helt annan kanske marginstruktur. Etc. Så, ja, men jag, fattar, jag fattar en del av orden, alla fattar jag inte. Men jag, jag försöker hänga med i kontexten i alla fall. Ja. Men, men det, det delar att det är liksom teknologin i sig, att kunna utvinna. Men också kunna förflytta produktion nära Nära kund, minska på transportkostnader och annat. Jag gissar att det är, liksom, det är de avgörande delarna. Men Som du säger, så tänker vi först och främst på Plug Power ja. som ett sällskap med unika attribut. Ja och inte nödvändigtvis på hydrogen, och om det kommer till att till bli stort här eller där. Power gissar Power är lönsamma redan. Tjänar pengar? eller? Nej, Nej. Jag är inte det är Nej. Nej. Och, och, och Vad är det då? Att det är just de har den nischen och de skulle kunna bli lönsamma i den? nischen, så att säga? Eller, ja, de, är så pass... de, de investerar nu i upparbetad tre, om fem år. Ja, Det okay. är vår, vårt syn. Ja. Men generellt sett, bolagen i, i sektorn... Hur, hur ser liksom lönsamheten ut? Är, är många lönsamma eller är det många som är tillväxtbolag där man förhopp liksom, förhoppningen är att de blir lönsamma snart? I, i portföljen vår så är de flesta företag äh, lönsamma. Ja. Äh, power är ett undantag. Okay, ja. äh, så de flesta företag vi äger äh, har demonstrerat till value creation, ja. historisk. Just historiskt. Alltså en bevisad lönsamhet, och det är det ni... Liksom. För Det är lätt att det blir väldigt mycket framtidshoppningar i den här mm. typen. För Det är en teknologi som är förändlig. Det finns den här megatrenden av att Vi ska ställa över till mer förnyelsebart. Men det var väl det som någonstans var någonstans problemet där 2020-2021. Det blev en bubbla för att alla skulle vara det. det blev ganska crowded. Mm. Och Nu kanske man börjar ställa mer krav på lönsamhet. Mm. Uh. Men det önskar inte vi att ha ett syn på. Så, om du tänker på Plug Power, ja. är inte lönsam idag, extrem extremväxt. Om du tänker på Signify, som jag nämnde, ja. äh, valuesällskap, okay. 7 gånger earnings. PI på 7. Om du tänker på Nibe, som vi också säger idag, som många kanske, kanske känner. Ja. Äh, kvalitetsbolag, äh, Compounder. Men det har, lite dyrt. Ja, lite dyrt. Ja. Mindre dyrt än det var. Så om du tänker på de tre sällskapen så ger det en god bredd i portföljen också när det kommer till stil. Just det. Så Då har man inte bara compounders, då har man inte bara value, då har man inte bara pure play, uh, renewable growth. Nej. Uh, då har man lite av ja, just det. Ja. Ja, men det borde vara ett bra recept för en portfölj på lång sikt. Men till, Tillbaka en bara tanke som slog mig. Eh, hur har landskapet förändrats sen krigsutbrottet? Alltså, investeringsviljan den finns ju där men nu plötsligt är det ganska mycket mer lönsamt att investera i olja. I oljeproduktion, i oljeprospektering. Har det tagit kapitalinvesteringar ifrån den förnyelsebara sektorn? Märker man det på något sätt? Liksom? Nej, nej, det tror jag inte. Eh, som sagt så vi att världen idag är avhängig av olja. Eh, men men eh, du ser efter eh, krigen också gaspriserna är mycket högre. Ja. Eh, det gör ju förnybart relativt mer attraktivt än det var förr. Även ja. om kostnaden har gått upp. där också. Ja, men, eh. men Det är attraktivt för vissa parter. Altså, det är attraktivt för konsumenterna. på många sätt. De vill ha, de vill ha så låga priser som möjligt. Det kan vara attraktivt att investera för att kunna komma åt en marknaden. Men jag tänker, för ja, en, en del affärsmän, eller liksom vad man ska kalla det, det... Det är lite mer lönsamt att prospektera på olja just nu än vad det var för say, ett år sedan, För att oljepriset är så högt. Borde inte det också attrahera kapital? Jo, men jag, tror, men jag tror att bägge ting har blivit mer attraktivt. Ja, okej. Okay. Ja, och Det kan man väl se, det väl har ju tagit flöden ifrån övrig liksom, techsektor, tillväxtsektor Kapital kanske har allokerats till liksom råvarusektorn lite mer. Men, men det märks inte ja. när, du, när ni pratar med bolagen. Det här med att Många nu upplever att kapitalflödena... Alltså Kolla amerikanska techbolag, till exempel. Mm. Eller, eller svenska teknik eller tillväxtorienterade bolag. Kapitalflödena är ju lite, de är lite svåra just nu. Det är inte lika enkelt att skaffa kapital, investera lite mer riskavärta. Ja. Man märker ni det också när ni pratar med bolagen? att Det är ändå tillväxt. De här behöver kapital. Finns det kapital? Jag vill inte säga det, men detta är är inte min, min expertis. Ja. Det enda vi märker är att multiplarna har kommit kraftigt ner och att folk är rädda för inflation. Men, men det, det sitter vi på sidlinjen och observerar. Ja. Det är ingenting som ni i alla fall har med i er bedömning. Utan det är, Än en gång, bottom-up bolag. Mm Hitta -hmm. bra bolag. Ja. Men Ska vi inte snacka om några ytterligare då? Uh, vilka är ytterligare stora bolag? Sunrun. Uh, ja. Vad sysslar de med? Ja, De, de levererar och äger uh, solcellpanel på tak. Ja. Så Residential Solar i USA. Ah, okay. um, och är, är vid sidan av Plug Power det, det sällskapet som är kanske mest pure play, äh, växt renewable energy ja. äh, De har en enorm tillväxt idag. Äh, mycket på grund av att Residential Solar ger mening äh, för kunden, äh, men också för det de ger mer mening idag eftersom strömpriserna kommer upp. Ja. Ähm, och, och Det vi tänker om dem är att det är först och främst det är det ledande, äh, det ledande bolaget på detta område i USA. Äh, och att efter varit som de bygger upp till snart en miljon kunder äh, så får du en slags nätverkseffekt med att du får så många solpaneler i ett område och kan börja bygga ting som äh, grid services, balansera grid. Du kan börja sälja um, batterier ja. uh, och andra ting Och du kan komma närmare kunden. Um, ja, ah, just det. Och, och Jag gissar att det, än så länge är det ju mycket av intjäningen på installation. Att liksom, så där. Men med tiden så kommer det även vara service and maintenance. Ja, alltså de äger solcellspanelerna. Okay, de äger dem? Ja. till och med. Mm. Så Det är en form av leasingstruktur? Ja, Ah, Okej. Okay. Den är spännande också. Ja. Men, men uh, där måste det ändå vara så här... Vad är kostnaden, är den avhängig av räntan och ränteläge och liknande? Ja. Just det. Då blir det ändå någon form av påverkan. Ja. borde det vara en lägre efterfrågan nu när ränteläget går upp leasingpriserna blir dyrare. Ja, eh, det vill jag vara helt enig med dig. Ja. Men, men det sker inte i vakuum. Priserna sant. Ja, sant. Elektricitetspriserna från utilities i USA går så upp. Det kan fortfarande ett, vara värt investeringen ett, ett, för hushållen. Ja. Just det. Se, ser man... De är amerikanska, gissar sig, ja? mm. uh, Finns det liknande bolag i Europa, som har samma liksom, marknadsdominans? Uh, nej, men, men vi äger... Vi, vi har ett par små positioner inom Residential Solar i USA, i, i Europa. Ah, okay, ja. uh, ett norskt sällskap som heter Otovo som är en äh, marknadsplats för, äh, för sol äh, på taket. Ja. En, en marknadsplats som, som äh, förenar äh, en, äh, en installatör och en kunde på internet. Och så Hålla lut från Spanien, som driver med en äh, i på Iberia. Och span, Spanska marknaden då, bara? eller? Ja. ja just det. Ah, okay. ja, men det finns några, men det är ingen, ingen pan-europeisk aktör? Som... Nej. För det är den här Nätverkseffekten där du är inne på... Det är, ju en intressant, det är ett intressant fenomen när det uppstår. Ja. Uh, och det i sig är ju en konkurrensfördel som kanske blir ännu viktigare i, i det här läget när man behöver vara lite mer selektiv med vilka investeringar man gör. Finns det ytterligare bolag som har såna här nätverkseffekter som ni tycker är spännande? Ja, vilket som helst nätverkseffekter? Ja, men jag la in om antingen någon form av energikälla eller, eller ytterligare bolag i portföljen som du upplever att det är konkurrensfördelen är ganska mycket den här nätverkseffekten. Ja, gott fråga. Vi har en stor position i ett sällskap som heter IMCD Just det. som är en distributör av specialkemikalier specialingredienser, materialer mm. som är ett exempel på ett sällskap som, som är ett exempel på vår breda tillnämning till miljö. Uh, där har du starka nätverkseffekter, kan man säga. Um, det de gör är att de är sales and marketing och distribution för kemikalieproducenter. Ah, okay. Så går la oss säga si du är kemikalieproducent i USA, uh, så går du och säger att Hej, MCD, eh, Jag vill distribuera och sälja genom dig i Europa. Kan du göra det? Eh, så Då säger MCD, ja, det kan vi göra. Och vi har faktiskt kontor i vart vartenda land i hela Europa med teknisk labb, med teknisk salespeople, vart ställe i Europa. Aha, okay. Så då, då är vår hypotes att de då vinner business, för de kan vara en interface mot Europa för det sällskapet i konkurrens ofta med andra sällskap som bara har Iberia, bara har Frankrike, bara har Slovakia. Ah, okay. uh, och att Det där är mycket bättre för ett sällskap att outsourca um, distribution och salg uh, till en stor spelare, som man kan vara partner med, hellre än 40 små spelare. Just det. Så det är ju en slags nätverkseffekt. Om de gör ett uppköp, låt oss hade alla länder i Europa utom Portugal. Och så gjorde jag ett uppköp i Portugal. Så kan de gå till alla sina suppliers och så kan de säga... Nu har vi Portugal också. har de utvidga deras kontrakt oss, det Portugal också. Ja, just det. Och så kan man då få en enorm organi organisk växt ja. eh, via bara att utvidga sitt existerande kundförhåll mm. till Portugal. Den är, det är absolut ett exempel på nätverkseffekt. Äga försäljningskanaler. Men, men vad är det förnyelsebara i, i äh, kemikalierna? Liksom, ja, vi upplever att... Äh, så, först och främst så, äh, det är det ett sällskap som, äh, som distribuerar äh, 50 000 plus olika äh, produkter. Uh, så ja. man, man kan inte se på bara ett produkt. Nej. Men om man ser på grupper av produkter så är det ofta av energibesparing. för exempel att göra äh, strukturer lättare, göra bilar lättare. Äh, äh, reformulera äh, iskräm, reformulera mat till att bli mer hållbar. Oh, okay. Reformulera kosmetik, äh, för exempel, till att äh, inte ha negativa konsekvenser på miljön. Uh, får en del av portföljen. i alla fall. Yeah. Och Vi upplever då att det är ett sällskap som går ut och marknadsför detta till sina kunder, som ofta är små aktörer som önskar mer bärkraftiga produkter. Och att IMCD vinner business, vinner, klarar att växa sitt förhåll med sin supplier, för de är flinke till att driva organisk växt genom sustainability. Uh. Att Det är en konkurrensfördel för dem. Ja. Det var intressant. Det är ju ett nytt sätt. För dig är det inte lika nytt, men för mig och kanske med många lyssnare att det är ytterligare en vinkel att se på förnyelse, liksom förnyelsebarhet. i alltså Energieffektiviteten Det, är, det som du säger, är ju hela poängen. Alltså Kemikalier... Det första någon tänker där är ju oj det här är ju inte ju förnyelsebart. eller liksom så, För det är kemikalier. Men om de Lösningarna i sin tur gör att det blir både längre hållbarhet det går bättre att återvinna, kanske... eller bara ja. På ett eller annat sätt gör det lättare eller lättare att producera. men Då har vi sparat massa energi. Ja. Och det är nettopositivt för, för planet och, och, och så vidare. Så Det är det vi tänker på. Vi önskar sällskaper som möjliggör ett bättre miljö ja. som har produkter eller tjänster som gör miljön bättre och samtidigt sällskap som tjänar pengar på den aktiviteten. Inte sant? Att de kan växa raskare, de kan ta högre margin ja. på grund av ja. den aktiviteten. Och, och den konkurrensfördelen, eller det fokuset på att det ska vara bättre för miljön, det, det vet vi det finns där. Det är en sälj-pitch som funkar. Eh, ja. Och då kan du höja marginaler och, och, och ta mer andelar. Ja, och, och vi kan också snacka om eh, en del av det som vi ser på som vår konkurrensfördel ja. i DNB Renewable Energy är att vi brukar så mycket tid på att förstå bolagets påverkning yes. i världen. Vi har ofta samtal med oss säga, Chief Sustainability Officer. Vi går lite längre för att förstå hur bärkraft verkligen påverkar sällskapet. Är det något man gör för att rapportera? Okej, okay. det är okej. Okay det. Men om det är något man gör för att driva växt och för att driva konkurrensförträn. Då, då är det speciellt intressant för oss. Ja. Ah, okej. Okay. Och hur hittar ni det? För det, Jag gissar att de flesta ändå vill sälja in det som så, så att det här är något vi driver och faktiskt skapar business för oss. Jag menar, It's a buzzword today. So mm. Ser ni igenom bullshiten alltid? Det, det är ju en del av ert arbete, gissa yes, jag. Ja, som allt annat i investeringsprocessen ja. så vill jag hävda att det handlar om pattern recognition ja. Man har sett många, ting många, många gånger i många olika former. Och så förbättrar man sin evne till att analysera och förstå en situation. Just det. Um, så när man har snackat med många eh, sustainability departments och läst många ESG rapporter och känner många konkurrenter, etc. etc. Eh, så menar vi att vi eh, har, har en evne där. Ja. Ni, ni, ni kan ha, se någonstans när det här är bara eh, för att göra liksom, uppgifter på pappret eller när man faktiskt också lägger energi hela vägen ner i värdekedjan. För det är det som är. Det är där någonstans eh, ytterligare intäkter kan skapas, om, om man lägger energin. Så att säga. Ja, det, det menar vi. Ja, ja men snyggt. Och det, är, det, är, det är väldigt spännande att jobba med. Det liknar ja. vi att jobba med. Det, det är göll. Ja. Uh, och det, det driver oss. Ja, ja men det, och det är en viktig drivkraft. Uh, jätteviktig. Är det ytterligare något bolag som vi inte har tagit upp som du tycker är spännande som kan vara kul bara för lyssnarna? Att, uh... um... Ja, ett bolag som är relativt nytt i portföljen ähm, heter Darling Ingredients. Uh. Så någon, någon har kanske hört om nästa i Finland. Ja. Äh, Oljeraffinaderi. med äh, mer diesel-raffineri. Så man tar äh, brukt frityrolja. Äh, man tar... Äh, äh, majs, eller soja, olja eller andra ting och lagor äh, diesel ja. som är tillsvarande vanlig diesel. Men det här gör näste. Det är Neste. Ja. Äh, men Darling gör detsamma, men äh, i, i, stor, i motsättning till nästa så äh, är de också värdekedjan för ah, okay. Så om du tänker på äh, slakterier i världen, Uh, kor, grisar, kylling, ja. uh, fisk så, så, så tar man, tar man in dessa ja. här Man, man lagar kött och de produkter man önskar och så blir det något överst. Ben och fett och de dessa sakerna. Darling processerar över 10 procent av den här typen av byproducts i världen. Över oh, wow. 10 procent av detta går genom Darling, sina faciliteter. Ja. Men Du menar att de äger slakterierna, eller ne, de äger bara restprodukterna? I sig? De, de, de äger en fabrik på av slakterierna ah. som processerar restprodukterna in till ja. olja, etc. Uh, och dessa restprodukterna blir då brukt till djurfoder. någon gång mänskliga matprodukter. Ja. Uh, men, men i väldigt stor grad renewable dieselproduktion. Ja. Och det är ju, det är ju bara... Ett kämpe intressant segment, där ja. man kan tänka på food versus fuel, Om ja. <laughs> uh, man vill tänka filosofiskt eller, eller etiskt på det. Ja. Uh, man kan tänka på renewable diesel som en lösning idag som avkarboniserar, som dekarboniserar ganska mycket. Ja. Även om det är utsläpp, så är det åtminstone produktionen av den diesel är ju med tack vare återanvändning av liksom restprodukter. Ja. ja. Så det, det är ett steg på vägen från att göra oss fria från fossil. Men man kan... Så det är absolut ett sätt att se på det. Och, och hela den här eh, att återanvända restprodukter. Mm. Eh, jag gissar att det är ganska bra intjäning även för dem. Att liksom Marginalstrukturen är ganska okej. Okay i den här... Ja. Eh, mycket av det är commodities. Ja. Så, så marginstrukturen är eh, inte särskilt hög, men ganska stabil. Ja, okay, ja. Ja. Och vad pratar vi om? Alltså, låga ensiffriga tal, eller? Ja, hög tal. Okay, höga ensiffriga tal. Ja. Kanske låga tvåsiffriga. Men, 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 så de äger liksom fabrikerna nära slakterier, de äger restproduktsfabriker och så vidare. Mm. Ja. Och sen så raffinerar de det till ett miljövänligt diesel. Mm. Ja, ah, Det är intressant. Och är de typ samma storlek som nästa eller större? Eller? Uh, det kommer lite an på vad du målar. Uh, det är nog lite mindre i Renewable Diesel. Ja. Men... Uh, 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 ja, de är mindre i Renewable Diesel. Just det. Men, men så har de ju den uh, upstream-segmentet uh, uh, som inte nästa har. Ah, Okej, okay. just det. Och det är det som ni gillar, i sig, Att de äger värdekedjan lite mer? Ja, vi tror att det blir uh, att det att laga en, uh, och det vet nästa också, ja. själv sagt. Uh, um, det att laga en renewable diesel plant uh, är relativt enkelt. Uh, det som är vanskligt, för det gör, det gör Chevron, det gör Philips, det gör sant, Marathon, ja. de gör detta. Uh, men det som det som det blir, det blir scarcity av input. Mm. Sant? Det Köttproduktion växer inte mycket idag. Ja. så Så var ska du få det? Var ska du få brukt från? Uh, Och Det är de som kommer att ha mer pricing power än de som lagar renewable diesel. Och ah, just det. Just det. Och vi tror att många av de nya plant som blir satt upp idag måste använda soybean oil, till ja. exempel. Och Då är vi lite närmare food versus fuel där man kanske kan se för sig att världen inte och brukar all sin arable land till att producera soybean oil Nej. till att laga diesel. Okej, um, ah, okay, just det. Så närheten till, till råvaran kort och gott. Det är det som gör... Och, och råvaran är begränsat. Ja, det det, är begränsat. det och uh, inte. Ah, spännande. Stian, det känns som att Vi skulle kunna prata om ett bra gäng bolag. Det är otroligt imponerande hur mycket kunskap du sitter i huvudet. Jag, liksom, jag skjuter frågor och du svarar. Uh, och jag förstår det mesta. <laughs> <laughs> ja. Jag vet inte, Trots att du har en viss dialekt. Alltså, du, säger att du, inte, du, du pratar ju norska, gissar jag, men uh, jag förstod det väldigt väl. Ja. Uh, Stian, stort tack för att du kom hit till Sparpodden och uh, delade dina tankar kring uh, förnyelsebar energi. Ja, tack, och Till er som har lyssnat och tittat, som alltid, stort tack för att ni hänger med oss. Vi, vet att vi ses och hörs igen nästa vecka.